hur ska jag få justera så att den lilla kuben kommer precis kant i kant med den stora. Här har vi Snap Tool som jag ska använda. Jag kommer också att välja punkt som referens. Man kan välja kantlinje och yta, men jag tar punkt. Jag klickar så att jag har kursorn i hörnet där en punkt finns. Och jag trycker på G för att grab. Och så för jag pilen till kantlinjen. Och vi ser här att varje gång jag kommer med pilen nära en punkt på den stora kuben så fastnar den. Och jag klickar och bekräftar. Och nu har jag en kub som är perfekt lagt vid den stora kuben.